Ja, Charlie. Det börjar dra ihop sig till sista vals, va? Känner mig lite trött. Ja, gubbe. Det har varit en jobbig dag. Jag vill gå och lägga mig. Oj. Tror du så hårt på att pappa kom hem? Jag ska bära honom i säng. Jag bär upp paketet till grabben så han har den när han vaknar. Vadå? Jag måste gå på toaletten, ja. Au! Rulle! Har kommit båda två? Rulle, du hämtar grabben. Han är sjuk. Han sover bara. Hämta. Han har fått sömnmedel. Du hämtar grabben. Då får du göra det. Aldrig. Nu rör honom inte! Hämta grabben. Han menar allvar. Gör som han säger. Ja, försök. Upp för trappen med det. Och så går vi långt och sakta upp till våran bil. Kom igen. Och håll ordentlig avstånd. Kom igen. Kom igen. Fixa baksätet. Okej, nu ligger jag. Du stannar här och tar det lugnt tills jag kommer tillbaka. Eller tills jag hör av mig i alla fall. Du vet vad jag vill ha. Ha? Sådär, ja. Nu räcker det, så då. Jag är bra. Och inte ett ord till snutarna om det här. Okej. Okay. Då vet du vad som händer med grabben. Aldrig gilla snutvapen, de luktar. Här har du. Ja. Så var det med den saken. Hur känns det i nacken då? Som om jag hade suttit med en i en råttfälla. Det är väl sånt som går över. Fint med tänderna. Margit, jag kunde inte, jag vågade inte. Han var ju beväpnad. Du brydde dig inte om det, men jag... Den som går emot en dragen pistol, han är en fåntratt. Och alla här som Charlie håller i. Har ni telefon? Jo, visst. Vem ska du ringa? Jag tänker ringa efter förstärkning. Du får inte ringa polisen. Tänk på Mats i första hand, du får inte ringa polisen. Margit har rätt, det kan vi inte. Ja, vad ska vi göra då? Vi kan väl inte stå här som mina fånar med våra sönderskjutna däck, va? Jag vet att jag har sett det där fruntimret någonstans som jag bara kunde komma på var. Ja, Janne har faktiskt ett fotografiskt minne. Men bilnumret då? Ja, det är naturligtvis förfalskat. Men flicka, låt oss koncentrera oss på flickan. Var är det jag har sett henne? Vänta nu. Jassan, bedrägeriroten, våldsroten, nej.
Du, Janne. Ja. Sedligheten, glöm inte den. Nej, det är mycket möjligt. Varför inte sedligheten? Det är bara det att de tjejerna tänker man ju på, kommer man ihåg av helt andra anledningar. Rulle, tänk nu du. Tänk nu. Snackar ni aldrig om kvinnor och om fruntimmer på kåken när ni satt och pratade? Nämnde han inte ett enda namn? Jag menar, var det inte en tjej som skulle komma med bilen och hämta er utanför muren? Nej, han sa inget annat än att det skulle finnas en bil där. Ja, han nämnde ju inte hennes namn här heller. Inte det där med Kleopatra var sant. Nej, det var inte sant, det vet jag. Mera namn? Ja, men då? Dra ut med långa håret. Dra ut med långa håret? Aldrig. Ja, Eva med fläskläppar. Ja, henne känner jag, det var det inte. Alltså, var det någon som slogs med knogjärn? Anna Efrans dotter, dotter till en präst i Sörmland. En underbar rak höger, men det var inte hon heller. Du tänk på Mats, du måste försöka minnas. Ja, men han snackade om soffan eller... Soffan! Sofie Bergström, just det, misstänkt för postcheckbedrägeri och det här, kommer du ihåg? Jag går omedelbart in och ringer jourhavande. Jag hatar den där Charlie. Om han rör maska klösa ögonen ur honom. Oh, ja. Om han så mycket som kröker ett hår på hans huvud ska jag döda honom. Så, lugna ner dig nu. Lagen måste ha sin gång. Det finns väl undantag? Nej, det finns inga undantag. Vad gör Janne där inne egentligen? Ja, han tar reda på uppgifter om henne. Vilken födelsedag Mats fick. Det blir den som vi hade tänkt oss inte. Han sover i alla fall. Han vet ingenting om det här. Men det är ingen tröst för mig. Hon är skriven i Södertälje, ett helt annat polisdistrikt än vårat. Hon har två villkorliga domar och en efterlysning för häleri. Det är bara att ge sig iväg till Södertälje. Mm. Det är synd att inte ha någon bil. Vi måste ju rekvirera en. Vi kan ta min. Din? Ja, jag måste ju hit. Jag kan ju inte ta tåget. Så jag lånar. Låna? Ja, det blev liksom så bara. Blev liksom så bara. Vilken ursäkt. Var är det? Det är vad de vill om jänkarna, men bilar, det kan de göra. Ja, du Rulle, vad är det Charlie vill ha dig egentligen? Ja, men jag kan inte säga det för Mats skull. Jaha, det är ut med språket nu. Okej då. Du vet hur viktig den här födelsedagen är för Mats. Ja. Det är mycket viktig. Så jag ansökte om permis, fick den avslagen. Då såg jag som enda chans det var att hänga med Charlie. Det är så att han har en grej på gång mot ett skåp hos en juvelerare Ullman. Han har tjatat på mig att jag skulle hänga med ut och öppna det åt honom. Men det där skåpet, det fordrar en viss teknik och jag kan den tekniken. Så det var därför han lät vara med om rymningen? Ja, jag sa att jag skulle hänga med. Men vad skulle jag säga då, va? Ja, tänker du blåsa Charlie? Då har du nerver av stål. Nerver av stål? De är ju som fjolsträngar. Usch, vi sjutton, jag har mardrömmar om vad han kommer att göra när han genomskådar bluffen. Ja. Dra åt pipan och blå ljus. Vad fasen vill de att vi ska köra in till kanten? Varför det? Ja, den är förstås anmäld som stulen. Ja, det är klart. Men nu gäller det ju pojkens liv. Ja, men vad fan tar du till? Ja, dumma Volvon kan vi väl köra ifrån den här. Men vad fan, Janne, stanna. Nej, det gäller Mats liv.